Hej, min namn är Max Persson och välkommen till driverserien här på mspgolf.se. Serien där vi djupdyker i våran älskade driver, hur vi ska titta på de olika tekniska detaljerna, hur vi bryter ner svingen lite grann, men vi tittar också på olika träningssätt för att utveckla just våran driver och få den till att bli ett riktigt bra vapen att ha i bagen. Idag ska vi titta närmare på våran follow-through, alltså det som händer efter impact, vad det faktiskt påverkar och vad det är viktigt att tänka på. Vi kör igång med en. Jag tycker follow-through får lite för lite kärlek många gånger. Vi kan lära oss väldigt mycket av den. Dels genom att bara se den på video men också utvärdera oss själva lite grann. Och därför kommer jag komma in på några få delar idag som jag tycker är så viktiga att kika efter men också förstå i våran follow-through och på så vis också i våran golfsving. För vi har pratat om våran uppställning, vi har pratat om våran takeaway, våran backswing, våran transition, våran nedsving, våran impact och sen som sagt ser vi vad det är som har hänt hela den vägen. Även här borta. Jag kommer börja, precis som jag har börjat med andra delarna, med att prata om kroppen. För här ser jag väldigt, väldigt tydligt om kroppen har varit med och rört sig eller inte. Det vill säga det som händer efter bollträff visar tydligt om kroppen rör sig eller om det bara armar, händer som rör sig. Det här jag ofta träffar på många olika svårigheter för golfare och saker vi verkligen, verkligen behöver träna på och bli bättre på. För vad är det då jag brukar få se? Jag brukar få se en kropp som stannar upp, så det jag genom impact har stannat av kroppen och det bara är armar och händer. Och sen följer kroppen med på slutet, vilket är ganska tydligt syns när klubban är ungefär parallell med marken på andra sidan. Vill jag att höften, överkroppen och armarna är med framåt. Att kroppen stannar upp skapar ju också några av de här härliga böjda armarna, mycket kompensation med armar och händer och en massa andra delar som inte riktigt är önskvärda. Och dels påverkar bollträffen men också påverkar riktningen på bollen genom att det påverkar bladet och så vidare. Och jag har redan nu pratat om hur viktigt det är att kroppen är med på vägen bak, kroppen är på väg framåt genom träffen. Självklart kommer vi se det genom i våran follow-through också eftersom det är där som sagt, vi får kvittot på allt som vi har gjort. Och en enkel sak att bara titta efter för din egen del är att se när du pausar din sving i ungefär det här läget. Är det så att kroppen är på väg igenom? Är det så att armarna börjar sträckas ut? De behöver inte tvingas ut, de behöver inte vara hur raka som helst. Men jag vill i alla fall att de är på väg utåt så vi inte har den härliga chicken wingen som kan skapa en massa problem. Utan jag skulle vilja att all kraft jag skapar härifrån går ner genom impact. Kroppen följer med, vi följer efter klubban framåt i slagriktningen eftersom det är där och vi sätter all fart i klubban. Så det borde vara ganska naturligt att vi bara följer efter det som klubban gör. Om jag håller emot, om jag drar emot med armarna och allt vad det gör, då håller jag ju faktiskt på att ta emot eller ta bort det naturliga som jag faktiskt skapar i klubban med hjälp av min baksving och min nedsving. Och det är klart att det kommer att ha en negativ påverkan på vårat slag. Därför tycker jag om att träna på verkligen sted. Jag sträcker ut alltihop och nästan så att jag skulle ha en känsla i det här läget att någon drar mitt klubbhuvud däråt eftersom det här som all min fart är på väg åt det hållet. Om jag tänker mig här att någon drar mig däråt så måste jag ju verkligen se till att sträcka ut mig så att jag håller kvar mig själv och inte tappa balansen framåt. Och bara ta ett par svingar på det så att jag känner att jag sträcker ut där framåt. Känner att hela kroppen är med igenom. Jag tror du kommer känna en tydlig skillnad på hur mycket fart vi kan skapa med hjälp av kroppen. Men också vilken skillnad det blir i hela rörelsen. Men verkligen få med oss kroppen till att klubban får gå iväg i slagriktningen dit vi sätter all kraft. Det är en viktig del för att slå riktigt bra drivar. Och någonting som händer efter det att vi har träffat bollen. Såklart kan vi också använda klubban en hel del i vår follow-through för att påverka hur vi har kommit in till bollen. Och se vad det är som har hänt eller inte har hänt. Det jag framförallt brukar titta på här är vilket svingspår eller vilken väg klubban håller på att ta efter bollträffen. Den kan vara på väg väldigt mycket in mot mig, väldigt mycket ifrån mig eller väldigt mycket down the line. Skulle jag visa en swing down the line så kommer du alltså se att jag kan härifrån svinga ganska så neutralt. Jag kan svinga en klubba som är väldigt mycket in runt mig. Vi kommer fort se den på min bakre sida. Och jag kan svinga en klubba som är väldigt mycket utifrån mig. Och det här tycker jag är väldigt intressant att prata om. Eftersom ärligt talat vi kan på sätt och vis påverka vårt svingspår med hjälp av det här. Alltså att vill jag svinga mer inifrån och känner av att min klubba rör sig väldigt mycket. Eller när jag tittar på min follow-through är den väldigt nära mig på insidan. Då vet jag också att jag troligtvis inte svingat inifrån och ut. Utan jag tror vi svingat lite mer utifrån och in. Jag vet alltså att om jag vill svinga inifrån. Då borde min klubba sträckas ut mer ifrån mig. Jag kan ifrån den positionen gå tillbaka. Känna av vart jag hamnar. Och försöka hitta samma känsla ytterligare en gång. Så jag kan använda min follow-through vad som händer. På väg igenom alltihop. För att på så vis se till att jag är på väg åt det hållet som jag verkligen vill.
Då kan jag använda min follow through för att skapa lite mer inifrån och utsvingspår, lite flackare infallsvinkel och på så vis en bättre drive. För vi vet i alla fall att inifrån och utsvingspår påverkar vilken vinkel jag kommer till bollen. Det kommer alltså hjälpa mig att vara mer flack, att slå mer upp på bollen. Medan utifrån och inspår kommer hjälpa mig att slå mer ner på bollen. Kanske inte var det lättaste att använda för att slå en riktigt bra drive. Så jag brukar göra då här i tider för fotbolls-VM och annat, är att genom down the line tänker jag mig att jag står uppställd. Jag ska slå bollen rakt mot tallen jag har här borta. Och ungefär 10 meter framför mig vill jag att du tänker att du har ett 11-mannamål. Ett 11-mannamål i fotboll där mittpunkten är just dit du siktade, där målvakten står. Och jag som högerspelare skulle därför vilja ha känslan av att när jag har slagit till bollen så borde min klubba fortsätta gå mot det högra krysset med. Så jag borde svinga min klubba långt upp till höger härifrån. Dit upp för att verkligen överdriva känslan att jag slår inifrån och att jag slår upp på bollen. Så att känslan härifrån att jag genom min follow-through svingar klubban upp till det högra krysset. Det kan verkligen hjälpa mig att komma lite flackare in till bollen, slå uppåt och skapa den uppåtgående rörelsen. Men också till att skapa en bra förutsättning att slå ett kontrollerat driverslag. Så båda de här delarna kan jag hålla koll på med hjälp av bara min follow-through. För jag kan titta på hur kroppen rör sig genom hela slaget. Jag kan också titta på hur min klubb har rört sig genom impact och på så vis utröna en hel del om resultatet. På samma sätt kan jag vända på det och använda det för att bättre lära mig vad det är jag vill ska hända genom träffen. Så håll gärna koll på att din kropp rör sig igenom, att den slutar inte genom slaget utan den fortsätter igenom. Vi får sträcka ut, får kraften att gå åt rätt håll, för det hjälper oss med så väldigt, väldigt mycket. Men använd också din follow-through för att se till att vi kontrollerar svingspåret lite grann. Det kan på ett enkelt sätt hjälpa dig att träna in ett bättre svingspår för att slå bättre drivar kort och gott. Så nördigt och härligt för att hjälpa oss att slå de absolut bästa drivarna även efter att vi har träffat bollen finns det mycket vi kan hjälpa oss med. Och där har vi gått igenom de tekniska delarna och brutit ner svingen en hel del i våran träning. Nu kommer jag gå in i de kommande avsnitten på lite olika sätt att träna för att se att våran driver funkar så bra som bara möjligt. Vi kommer titta på övningar för kontroll, vi kommer titta på övningar för kraft. Vi ska också titta lite grann på hur vi kan träna med våran driver för att på så vis se till att den funkar ännu bättre ute på golfbanan. Missa inte det. Jag hör jättegärna vad du tycker om driver-serien eller om du skulle vilja se fler serier här på agnesbygolf.se framåt. Lämna en kommentar här under med ditt omdöme, vad du tycker eller vad du skulle vilja att kommande serier handlar om. Gilla gärna videon, dela med dig av den till nära och kära som du tycker skulle bli ännu bättre med sin driver. Så tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.